Hej och varmt välkommen till Swedron. Mitt namn är Björn och det här är DJI Matris 4. En helt ny generation av superintelligenta och högpresterande DJI Enterprise-drönare som kombinerar det allra bästa från både Mavic 3 Enterprise och de större Matris-drönarna i en helt ny kompakt formfaktor med en otrolig kamerauppsättning för sin storlek och banbrytande nya AI-hjälpmedel. Matris 4 kommer i två stycken utföranden och i den här videon så fokuserar vi särskilt på den som heter Matris 4T eller M4T som är den termiska varianten och optimerad för bland annat inspektion, eftersök, räddningstjänst och andra typer av skyddsindustrier. Det finns faktiskt sjukt mycket att prata om med Matris 4 och M4T, så vi slösar ingen tid utan varmt välkommen till 2025, till ett nytt år ihop med oss på Swedron och till en helt ny era av Enterprise-drönare med DJI Matris 4T. Nu kör vi! DJI Matris 4 kommer alltså i två stycken utföranden som sagt, M4T som ni ser här framför mig och en M4E-variant för fotogrammetri och högeffektiv 3D-modellering. Om vi då börjar med vad de båda Matris 4-drönarna har gemensamt så är de betydligt närmare Mavic 3-serien än Matris 30-serien i storlek och vikt och är bekräftat C2-klassade inom det europeiska EASA-regelverket. Både M4T och M4E är utrustade med två stycken högupplösta optiska zoomkameror, en medium tele på 70 mm och en längre tele på 168 mm. Båda zoomkamerorna har bättre optik, större bildsensorer och bättre bildstabilisering än vad vi haft att jobba med tidigare, både i Mavic 3 Enterprise och Matris 30T. Vi ser bland annat en betydligt högre genomgående bildkvalitet genom hela zoomomfånget i Matris 4T och följsamheten och stabiliteten i bilden är otroligt bra, även på riktigt hög inzoomning, upp till 112 gånger om du verkligen behöver. Vi hittar också en laseravståndsmätare med upp till 1200 meters räckvidd i båda drönarna. Matris 4 har fått en helt ny RC-handkontroll, en ny generation 2 av den fantastiska RC Plus Enterprise, med en ljusstark 7-tumsskärm, IP54-klassning och omfattande personliga inställningsmöjligheter som kommunicerar med drönaren via den senaste generationens O4 Enterprise. Ihop med Matris 4 så introducerar man också ett helt nytt ekosystem av egna accessoarer som inleds med en riktigt schysst spotlight som ni ser här, med strobe-funktion som följer gimbalens rörelser, en kraftfull högtalare som ni också ser här med ljudtryck upp till 114 decibel och räckvidd upp till 300 meter, samt en helt ny DRTK3 multifunktionell RTK-basstation. Och principen är att man ska kunna kombinera flera av de här tillbehören tillsammans, precis som vi har gjort här med högtalare ovanpå spotlighten. Både M4T och M4E har inbyggt stöd för flygning över 4G-nätet via DJI Enhanced Transmission och Cellular Dongle 2. Missa inte våra föregående videor som berättar mer om detta om ni är intresserade. Vi har helt nya propellrar för tystare och diskretare flygning samt kraftigt förbättrade prestanda i mörker och nattetid. Vi har förvisso ingen LiDAR, men däremot så har vi ärvt det optimerade så kallat Night Scene-läget från Zenmuse H30T. Inklusive tydligare detaljer i mörka scener, både i färg och i svartvitt. De sex stycken optiska fisheye-linserna, som utgör det visuella positionerings- och hinderdetekteringssystemet, är också både ljuskänsligare och mer högupplösta än tidigare, och bidrar även till att Return to Home kan fullföljas effektivt, utan att nödvändigtvis vara ansluten till GPS. Det gör att drönaren kan starta och lyfta snabbare, samt navigera hem automatiskt även om GNSS-signalen skulle förloras. Men de allra största nyheterna med Matris 4 ligger dock i mjukvaran, i GPUn och i datakraften. Och den allra mest utmärkande av dem är, you guessed it, AI. För med Matris 4 så tar man nämligen ett hästkliv fram i utvecklingen med en AI-baserad motivigenkänning som inte liknar någonting som vi tidigare har sett. AI kan bland annat identifiera och pålitligt följa ett motiv på riktigt långa distanser med dynamisk inzoomning, så kallad smart tracking, som hjälper till att hålla motivet i fokus. Den kan också räkna ett stort antal subjekt i realtid, alla samtidigt, hjälpsamt till exempel vid trafikflöden. I dagsläget från fabrik så är denna nya generationens intelligenta motivigenkänning ganska basic och begränsad till att känna igen människor, bilar och båtar. Men
Det är bara början och DJI kommer att öppna upp för tredjepartsutvecklare att skapa helt egna modeller med hjälp av den här AI:n för alla tänkbara scenarion. Det är här den riktigt stora potentialen finns som vi ser det. Och med den här hårdvaran och beräkningskraften så är det bara kreativiteten som sätter gränser för hur mycket det här kan komma att utvecklas. Från att identifiera och spåra ett specifikt typ av fordon eller att kunna räkna ihop hundratals djur samtidigt på bara några sekunder under viltinventering, för att bara nämna två exempel. Vi vill också lyfta vad man kallar för annotations, en uppsättning nya mjukvaruverktyg för att snabbt och effektivt med hjälp av laseravståndsmätaren och AI:n markera och spara områden i AR eller augmented reality. Väldigt praktiskt och intuitivt om du till exempel vill spara ett område för avverkning senare eller hålla reda på olika inspektionsområden eller terräng som redan har avverkats. M4T-modellen kommer såklart att vara det självklara valet för polis, eftersök, brandskydd och räddningstjänst samt inspektion och skadeinventering av bland annat elnätet, eftersom den ytterligare kompletterar de ljuskänsliga RGB-kamerorna med en termisk kamera samt ytterligare ett hjälpmedel i form av en NIR eller near-infrared lampa. När vi jämför så ser vi att den termiska kameran är av mycket hög kvalitet och en klar uppgradering från både Mavic 3T och Matrice 30T. Delvis för att vi liksom Zenmuse H30T också har fått ett särskilt högupplöst IR-läge utöver high gain och low gain för extra tydliga och nyanserade termiska bilder mot då att du tappar möjligheten att mäta temperatur. Vidvinkelkameran är i sedvanlig ordning ingen högprecisionsenhet med stor sensor och mekanisk slutare som vi istället hittar i M4E, men absolut av riktigt bra kvalitet för generella syften med samma 1:1.3 tum sensorstorlek och 48 megapixlar upplösning som medium-telekameran samt en riktigt ljusstark bländare på f1.7. M4T är alltså en helt fantastisk ny Enterprise-drönare från DJI. Men vad har vi för nackdelar då? Jo, elefanten i rummet här är att vi inte har någon IP-klassning. Vilket innebär att Matrice 4-serien åtminstone i skrivande stund inte kommer att kunna ersätta Matrice 30-serien för alla användare och flygscenarier. Det finns fortfarande funktioner och hjälpmedel som vi inte har nämnt med M4T. Till exempel att vi nu har ett pre-record-läge för videoinspelning, ett dehaze-filter för tydligare bilder på långa avstånd i suboptimala väderförhållanden och de facto att drönaren är startklar på under 15 sekunder, vilket gör att vi knappt saknar förmågan att hotswappa batterier så som vi kan i M30T. Men vi kommer att följa upp med fler videor och framförallt case-studier väldigt snart, där vi går mer in på djupet i arbetsflödet med M4T och M4E, så se till att prenumerera nu så att ni inte missar det. Sammanfattningsvis så är DJI Matrice 4T ett kompakt, lättarbetat, kraftfullt och oerhört effektivt arbetsverktyg som till att börja med kommer att hjälpa polis och eftersök att automatisera övervakningsrutiner och utföra person- och objektidentifiering och spåning mycket, mycket snabbare. Och inspektionsföretag kommer att kunna få fram bättre och mer detaljerade data på längre avstånd från motivet och mer nyanserade bilder från den termiska kameran. I takt med att AI:n utvecklas och fler tar initiativet att göra egna modeller för olika specifika ändamål så kommer potentialen bara att växa och växa. Och vi är sjukt taggade på att se hur responsen blir när de här börjar gå ut till våra kunder. Det var allt för den här gången. Som vanligt, flyg försiktigt och så ses vi i nästa video.